fjol när vi var här, så då var vi här nästans alla dagar. Men vi började projektet då den våren och under den vårvintern. Och vi var egentligen inte förberedda i början på våren för hur mycket vi skulle behöva vara här egentligen. Och det var så svårt att hålla örnar och kråkor borta framförallt. Tyvärr har ejderstammen minskat kraftigt de senaste årtiondena. Och ledande forskning på området visar på att den största orsaken till det är predation på ådor och deras ungar. Jag heter Kim Jaatinen och jobbar som verkställande direktör på Natur- och viltvårdsstiftelsen. Och ett av vårt projekt är att följa med skärgårdsfåglar, speciellt ejdern. Och i det projektet så bekämpar vi främmande rovdjur och forskar hurdana inverkningar det har på ejdern. Vi forskar också på hur ejderstammen håller på att utvecklas och vad är det som kör den här stora förändringen som vi ser i ejderstammen. Ejderstammen är ju på stark nedgång. Ända sedan tidigt 2000-tal så har det gått ner och det fortsätter faktiskt ännu också. Och det är då utvecklingen och orsaken till det här. Om man tittar på ett Östersjöperspektiv så varierar på olika ställen. Till exempel i Danmark är det mycket sjukdomar till exempel som kör det här. Men här hos oss i norra Östersjön så är det nog till största del, om inte endast, så är det predationen som kör det. Och då har vi främmande rovdjuren, minken och mårdhunden som är sådana djur som inte hör till vår natur. Och så har vi en jättestark uppgång av havsörnstammen som inverkar starkt på ejdern, för det är ejderns huvudsakliga predator. Hela finska populationen går neråt och hela finska populationen så är det där största enskilda faktorn är faktiskt det att det är mycket predation. Sen långt in i Finska viken och långt norr i Bottenviken så finns det inte mat. Att där är liksom blåmussan har inte kunnat sprida sig dit, salthalten räcker inte. Så där är förstås det att det inte finns mat, men där finns inte heller då förutsättningar för ejdrar. Det var bakgrunden till att vi startade projektet Ådans vänner, där vi aktivt jobbar för en förbättrad sjöfågelförvaltning. På kort tid blev intresset större än vi hade trott från början och nu är projektet en stor del av vår verksamhet och vi driver projektet tills vidare. De allra flesta som är aktiva i projektet är jägare i grund och botten och har genom de traditionerna fått ett stort intresse, inte bara för ejdern utan för en välmående natur och fauna i stort. Ådans vänners projekt är jätteintressant och det första reaktionen jag har är att det värmer mitt hjärta att någon bryr sig så mycket om Östersjöns natur och ådan i det här fallet. Jag skulle säga att här, nu talar jag för andra människor, men att ådan är en symbol för hela skärgårdsnaturen. Och när det går dåligt för den så är vi alla oroliga. Som jag sa, vi använder det som en indikator hur det går för Östersjön. Och nu är systemet i rörelse och alla är oroliga. Så det att det finns en organisation som sätter så mycket tid, resurser och arbete på att göra ett försök, ett jätteintressant försök att med sin närvaro minska örnpredationen och ge ådorna på båtkären en god häckningschans. Det tycker jag det är jätteintressant. Och se, det kommer att bli ett intressant projekt, speciellt i långa loppet, om det kan uppehållas, att bara det finns resurser och sådana eldsjälar som gör det, så kommer det bli jätteintressant att se hurdana inverkningar vi får av det. Alla i föreningen jobbar på frivillig basis, men trots det finns det många kostnader kring verksamheten som vi måste klara av att täcka för att kunna fortsätta hjälpa ejderna och skärgården. Vårt hopp är att insatserna för att bevara ejdern ska finansieras mer långsiktigt framöver och tack vare Östersjöprojektet har vi kunnat ta ett stort steg framåt. Vi vill inte lägga ansvaret på naturen att lösa ett problem som människan har skapat. Människan och ejdern har i många hundratals år levt i ett nära samspel där vi har värnat om ådor och ungar genom att idka den så viktiga viltvården i ytterskärgården. Det är en självklarhet att vi ska upprätthålla vårt kulturarv och vi måste stå på oss mot de främmande röster som säger annat för att bevara det här samspelet, både för ejderns och ålänningarnas skull. Ejderns problem med predation går inte att lösa med förbud mot jakt och kulturarv.
Jakten som bara har varit på hannarna har varit hållbar i hundratals år. För så länge jakten fanns, då var jägarkåren motiverad att också hålla efter rovdjur och sköta om ejdrarna. Det här samspelet mellan ejdrarna och jägarna i skärgården riskerar nu att försvinna. Och ejdern är den största förloraren. Ja, jag heter Johan Mörn och varit här i 50 år just. Och älskar den åländska naturen och miljön. Och det är väl en stor del varför jag inte har flyttat på mig och flyttat någonstans annanstans i världen. För jag älskar när isen går på vårarna och sjöfåglarna kommer och börjar häcka. Och det här kakiloriumet som var förr i synnerhet. Så det är fantastiskt. Och det gjorde att man blev kvar på Åland helt enkelt. Och ejdern i mitt liv så är väldigt viktig. Det är ju den fågeln som man glädjes åt först på våren. Så där. Och man tycker om det läte och man tycker om hur vackra de är och sådär. Och sen då, i synnerhet på 1980-talet, så när man vaknade på morgonen och hörde de här stora flockarna med ådor som kocklar på med sina ungar. Det där ljudet har ju helt försvunnit och man saknar det. Jag kan höra det ibland, för jag har några ådkullar här. Och man blir så liksom varm i kroppen och får någon sorts tro på framtiden när man hör det där kocklande. Men det är ju minimalt. Och ute i havsbandet och så är det ju tyst nu på vårarna, tyvärr. Och i slutet på 90-talet så blev det uppenbart att ejdern minskar i havsområdena. I synnerhet i de områden som var helt ostörda. Och man förstod inte vad det berodde på. Varför det minskar med ådor och det ökar till en del med guringar i förhållande. Men det var mycket märkligt. Sen tog det ett tag och så började man ju se mer och mer vad orsaken var. Man såg stora flockar med örnar och man var ju glad åt det också först. Och tyckte att det var mäktigt och positivt och vackert att se. Och man kopplade inte ihop riktigt ådornas försvinnande med havsörnen. Utan det tog ganska länge, tyvärr, innan man förstod kopplingen. Men det blev mer och mer uppenbar och dagligen såg man ju sen på våren hur attackerna bara ökade och mängden bara ökade. Så det har varit faktiskt jobbig tid liksom, till bara stå och se på och inte kunna göra någonting. Ådan är nyckeln till populationens fortlevnad, men det är även det som är mest sårbara för predation när det tidigt på våren går upp på land för att ruva. För varje åda som dör minskar även antalet ungar som kläcks varje vår. Eftersom ådorna är väldigt ortstrogna, när varje åda har sin speciella grop att ruva i, kommer det på sikt leda till att inga ådor kommer till Åland mer för att häcka. De få ägg som läggs blir mer utsatta för olika sorters rovdjur. Speciellt om mängden rovdjur är konstant eller till och med ökar. Detsamma gäller ådungarna som kläcks. De få som klarar sig ut på vattnet löper en större risk att bli uppätna. Och det leder till att föryngringen i stort misslyckas, för inget överskott produceras mer. Ja, så på det sättet tycker jag att det här Ådans vänners projekt passar jättebra in i det här globala systemet. Att när det blir mer predation så söker ejdern skydd av människan. Och kan man kalla det liksom bänkskäreffekten. På bänkskär det finns turister, så finns det massor med ejdrar. Så på det sättet är det ju ett intressant experiment att de tar en holme som inte förr har haft mycket människor och nu är där. Och då kan vi se hur det inverkar på ejderstammen och ejders häckningsframgång. Och så här. Så jag tycker det passar bra in i den här tiden. Och det kommer att ge oss information om hurdan effekt det har på ejdern. Genom fungerande viltvård kan vi påverka antalet rovdjur, men den kraftigt växande örnstammen är ett område där jägarna inte kan påverka något och därför ett stort problem för ejdern. Vi har en situation där predationstrycket på framförallt de här vuxna ådorna är så pass högt att den här populationen inte klarar av det. Predationstrycket på vuxna ådor, det är i princip havsörn, det är räv, mink, mårdhund, skogsmård. Det är de som står för den här predationen på de vuxna ådorna. Sen har vi också annan predation på
ägg och ungar sen, det är kråkfåglar och det är trutar. Och allt det här tillsammans gör att vi har en situation som inte ejdern mäktar med helt enkelt. Och man ska inte peka ut någon enskild predator i det här som är enda orsaken, utan det är den här situationen tillsammans som gör att det blir för mycket. Det är naturligt att antalet rovdjur och bytesdjur ökar och minskar i cykler, där tillgång och brist på bytesdjur påverkar antalet rovdjur. Men situationen vi har idag är inte ett resultat av sådana naturliga cykler. Vi har nu både invasiva rovdjur och en överstor havsörnsstam på grund av ett mycket lyckat räddningsprojekt för örnen. Jakten är väldigt viktig eftersom det är många jägare som har ett stort intresse också i att bevara de här arterna. Det är jättemånga människor som på det viset involveras i den här sjöfågelförvaltningen än i ett annat fall där en stor del av den åländska befolkningen på sikt tappar intresse för hur det går för arten. Jägarna är ute i naturen, under jakten ser man hur det går för de här arterna. Och man har ett starkt ansvar och man känner att man är delaktig i det här systemet och har ett stort ansvar för att bevara det för framtiden också. Vi eftersöker på kort sikt 3 stycken akuta åtgärder. Det första är att upprätta fler trygga häckningsområden med båtskären som modell. Dessa områden kan på sikt utgöra grunden för återetableringen till andra nu ejdertomma skärgårdsområden. Förlorar vi de sista häckningsområdena finns det inga andra ejdrar som kan fortplanta sig på Åland. Det andra är att vi måste bli av med skadliga främmande invasiva rovdjur i skärgården. Det är en viktig nyckelåtgärd för ejdern, men även för ekosystemet i skärgården och den biologiska mångfalden i stort. Det tredje är att vi behöver en förvaltningsplan för havsörn på Åland som tryggar en populationsnivå som är livskraftig. Den bör även ta hänsyn till att örnstammens storlek är långsiktigt hållbar med hänsyn till andra arters bevarandestatus som sjöfåglar, fiskgjus och berguv. Vi vill ha en förvaltningsplan med en definierad storlek på örnstammen så att både de och ejdrarna långsiktigt kan leva sida vid sida. Tack vare projektet väcks ytterskärgårdsmiljön till liv på nytt. Vi har inlett en restauration av en förfallen lotsstation som nu ska bli till en ådkoja för ådvakterna. Vi försöker samtidigt skapa ett större intresse för skärgårdens djur och natur hos allmänheten, där ett bra exempel är vandringsstigen på båtskären som vi har tagit fram. Vi håller också guidade ådsafaris och arbetar med att vidareutveckla besöksmålet i takt med restaureringen. På Båtskär finns också Alvins vindenergipark, där även deras aktivitet på holmarna gynnar djurlivet i området, som en positiv bieffekt av den gröna energin som produceras här. Vi har inspirerats av andra områden där utsatta arter gynnas och skyddas av turismen. Ådans vänner är ändå ett unikt projekt, för att grundsyfte är att förvalta sjöfågelstammen. Åtgärderna kring det är bieffekter, där till exempel besökarna på Båtskärs vandringsstig hjälper till att hålla rovdjuren borta. Östersjön är viktig för oss som bor mitt i den, och genom att värna om ejdern, som också har Östersjön som sitt hem, skapas ett större intresse, inte bara för ejdern utan för vår närmiljö i stort. Vi tror att vi har fått ett så bra resultat för att vi har ett helhetskoncept där vi försökt tänka på allt och för att vi snabbt kan anpassa oss efter nya forskningsrön och testa nya lösningar när vi får ny information. Säsongen 2021 noterade vi 140 ådbon och det inventerades 362 överlevande halvvuxna ådungar i juli, vilket är cirka 2,6 ungar per åda som försökt häcka här. Resultatet är så vitt vi vet det överlägset bästa i Östersjöregionen. Tack vare våra insatser under våren överlever en stor del av ungarna och ådorna vid Båtskären. Det visar på att så länge örnarna och andra rovdjur inte längre är ett omedelbart hot mot häckningen så förbättras resultatet nästan omedelbart. Genom vårt hållbarhetsarbete, vår bekämpning av invasiva rovdjur och värnande om lokala ekosystem nominerades vi till bärkraftspriset på Åland 2020 och vann det priset år 2021. Vi kommer att fortsätta vårt arbete med att rädda ejderstammen och vi hoppas att just du kan stödja oss genom att bli medlem eller genom att bidra med din arbetskraft och tid. Tack för att du tog dig tid att se vår film.